Hejsan! Idag tänkte jag prova och göra min Mission Inspiration för mars månad. Så får vi se hur det går. Man skulle antingen använda silkespapper eller servett till sin sida. Och jag väljer att ha Tim Holtz tissue wrap som heter Melange. Jag brukar använda den så jag har rätt många sådana här små bitar, så det var de jag tänkte använda. Och limma ner det så använder jag decoupagelim och fina bärspensel. Sen var det färg. Där är ju ett färgtema som går i krämfärgat, navy blue. Och då tänkte jag också Fina Bärs Deep Waters. Sen var det en färg till i färgtemat och det var terrakotta. Jag har inte någon riktigt bra terrakottafärg, men denna här tyckte jag var fin. Det är egentligen, ska vi se här, kryllfärg koppar tror jag, någonting. Men den är så nära terrakotta man kan komma. Och sen så skulle det vara lite splash eller drips med metallfärg. Så jag tänkte, kan vi använda den? Lite modeling paste. Eller texture paste. Jag väljer Tim Holtz. Och till den använder jag Fina Bärs lilla pensel. Och sen gesso. Och sen till den ska jag ha en stencil som jag inte riktigt har valt ut än. Innan jag börjar limma ner de här papperna så tar jag maskeringstejp, sensitive. Så ser den ut och så sätter jag en kant runt om här. Nu börjar jag med att spela in det i sån här snabb inspelning.